Jag hörde inga applåder efter filmen. Jag stod och rökte där och var det någon dam som sa, hon kom ut härifrån och sa, ja kom in. Jag stod inte där och häng. Var det inte så lätt? Och någon dam som sa, det är konstigt. Ja, det är en konstnär som har gjort det också. Jag märkte. Okej, jag trodde inte man skulle sitta på samma plats, men det kan vi göra, det vore bra. Det går bra. Right. Okay, here we have the open space area, and here we have the entrance with the big sign, you know, Avalon Nightclub over there. And there's going to be some sponsorships, bars over there. Det är lite nära, man är med i den. Det är därför man är liksom nästan i chock alltså. Ja. Och ljudet också är helt fantastiskt. Och miljön. Miljön, ja. Jag bor ju där på bilden ifrån. Okej. I love it. Jo, men det är en märklig film. Den här regissören, Axel Petersen, han är ju konstnär. Han gick då på Konsthögskolan i Stockholm. Hans rektor var Marie-Louise Ekman, som numera har då är chef för någonting, en annan liten institution. Jag har jobbat med Marie-Louise Ekman väldigt många filmer som jag har gjort. Och man kan säga att de är väl smala också. Och hon förde in då i konsthögskolan att man som konstnär också kunde göra en film. För det är också en konstart. Så det var hon som började och då har flera av hennes elever. Sen var hennes elev. Så att han började göra små kortfilmer. Som man, två, tre stycken har gjort. Och de har också blivit nominerade på olika kortfilmsfestivaler och sådär. Och han var till och med Guldbagge nominerad, han fick inte det, men han var nominerad för en kortfilm här om året. Samma år som jag gjorde Bröllopsfotografen. I alla fall, han tog kontakt med mig för det är över 3 år sedan. Då bodde han i Båsta och jag bodde i Mellby strand. Där jag bodde på sommarna och ringde han mig och tog att det heter det, jag ska göra en långfilm nu, jag vill att du ska vara med. Ha. Så han kom över på en kaffe, jag bjöd honom på kaffe i trädgården där och vi satt och pratade om det. Jaha, sa jag och det var slutet på sommaren så sa han, vi kan väl ses då i kommer till Stockholm. Så här, ja visst, så sågs vi. Gick och åkte till Konsthögskolan där så fick jag ett litet manus med några papper så där. Man läste så där, en slags synopsis var det då bara. Och sen så, så hade vi lite möten så där och det är en så där. Ja, sen sa vi, vi gör en provfilm, en filmpilot som det kallas för. Så gjorde vi det. Jag och Leonor också, som var min syster här i filmen också, vi, och en kille till, så gjorde vi det. Och så gick det ett år, jag hörde ingenting. Nej, tänkte jag, det blev ingenting, det blev en pilot, okej. Okay. Inte ens spännande, vilka vill det? Så ringde han, då sa han bara, det är klart. Jag får pengar, du ska göra huvudrollen, vi spelar in nästa sommar i Båstad. Okej, okay. Och då hade vi mera möten och så berättade han då att han har smygtittat på mig. Ja, jag har gått igenom det här livet och hittat dit och sen har också smygtittat på sina föräldrar som bor då i Båstad och deras umgänge. Det här med du vet, 60-plussare som du vet håller på. Och sen så var det, sen hade vi väldigt, vår kemi funkade väldigt bra, jag och Axel och Leonor och Peter Karlberg också och vi hade fantastiskt, men det var inga repliker skrivna. Så varje morgon så hade vi då möte, så nu ska vi göra den här scenen, nu ska vi dit här och då ska vi prata om det och det och det. Jaha, så repeterar vi lite grann sådär, lite grann improvisatoriskt sådär. Nah, ja, men inte ta inte med det, utan det tar vi sen. Så, ja, så blir det. Poor guy. You know, in Sweden it's quite common with this footboy, yeah. Lots of people have it. Lite mer nesa där, tycker jag. Has Jenna always been working in clubs, and
promotion, stuff like that? Yes, in a sense. No, thank you. Yes, he and Claes had a club in Malmö. Yes, ago. Och sen så repeterade vi med kameran och gjorde scenerier när vi gick sådär. Så ja, det blir bra, det kör vi. Så växte filmen fram. Och det, man kan säga att det är ju ingen good film direkt. Det är inte heller meningen. Men sen så var det så att vi filmade oerhört mycket. Det var mycket här som inte är med, kan jag säga. Det kunde blivit en mera action, thrillerbetonad film. Och det kunde blivit en roligare film. Och det kunde, men han valde nu att göra den här filmen. Så jag såg, när jag såg den första gången, inte riktigt helt färdig med jul och ljus och klipp och sådär, så såg jag den på hans dator hemma i hans lägenhet i Stockholm. Jag var lite nyfiken på det och jag sitter så här och tittar. Och efteråt så sitter jag bara så här. Så frågar han så här, vad tycker du? Ja, så här, det var mycket speciell film. Och det är mycket i hans bröst. Ja, så. Så att så är det. Ungefär så gick det till. Jaha. Nu ska inte jag prata. Vill ni ställa någonting frågor? Hur skulle du vilja beskriva den här personen som du spelar? Så. Kanske hade gått om inte denna olycka hade inträffat och hela, och sen så där att denna olyckan inträffar med dödlig utgång, då bör man ju egentligen ringa polis och ambulans. Men de gjorde ett annat val, vilket gör att då den här ångesten hos den här personen växer och växer, och samtidigt ska det vara premiär på fredag. Så att då tänkte man, då gör man sånt här istället med det liket och håller färgen och menar, det håller ju inte längre, men ja, han är ju då, han är ju liksom, han blir lite mer knäckt, han blir mer och mer knäckt, tycker jag, han blir. Och så ändå så ser han, vad ska han göra? Det sista han kan göra, det är att sno kassarna, dra därifrån. Men så undrar man ju då liksom, hur långt kommer de i den båten? De kommer till Halmstad, men om de följer kusten norröver så kommer de till Halmstad. Men då står väl redan de här gangstrarna eller poliserna och väntar på, jag vet inte, men alltså det får man ju tänka på. Det är mycket i den här filmen som man får tänka själv, som inte är uttalat, som jag tycker är rätt intressant. Det där grönskande vattendraget som de gör sig iväg på. Ja. Existerar det verkligen i Båstadstrakten? Det gör det verkligen. För där är Axel, han bodde inte så långt därifrån, heter Stensån. Och rinner ut mellan Båstad och Malen. Den är fantastisk. Ja, det ser ut som en publiken. Ja, det gör det. Den går hela vägen in där och det kommer egentligen från Hallandsåsen. Så rinner den ut där och den är fantastisk, den här. Så att den finns, och den var... Där var en stenhåll på att där ska det sluta. Varför vill man ha en sån liksom, något sätt så ska jag... Ja, det kanske inte jag ska prata om det. Han säger Los Angeles, han borde stå här och stå till. Men ja, men han ville ha det, alltså som en... Jag vet inte hur jag ska formulera, men det är väl att han ville ha den här hetan. Man väntar sig. Ja.
Det kanske kommer i tvåan, jag vet. Jag vet inte, jag kan inte svara på det, men det är väl något sånt symboliskt om så. Man försöker dra iväg mot någonting som man tror är fint. Ja. Ni hade inget riktigt manus med andra ord? Det, nej, ja det fanns ju alltså alla hans, men inga repliker. Ni formar karaktärerna medan ni spelar. Ja, det gör det. Var hämtade ni alla dessa karaktärer, dessa figurer? Länge sedan man lämnade det där, men jag, det, där i den tiden vi filmade det här så fick jag ju ta tillbaks det där, just det, så var jag, just det, så var det. In och gapa och skrik och du vet, jag har plockat rätt mycket på mig själv kan jag säga. Ja. Det var syster, ja. Jag undrar, är hon också en tragisk figur? Hon verkar på något sätt vara den som ändå kom tillbaka i partiet. Ja, men hon är också patetisk. Ja, men hon är ju väldigt patetisk. Ja, visst. Hon vill inte här när döda kroppen. Kom igen, vi sticker nu. Vet du, hon har inget ansvarskänsla och det pipplar in hela tiden och snor tavlor. Locka med mig och snor tavlor. Det har ju inte ni heller. Vad sa du? Det har ju inte ni andra heller. Nej, nej. Men så att ingen är väl riktigt att lita på kan man säga. Men ändå försöker vi trockla oss fram genom livet. Ja. Ja, din kompis blir ju väldigt knäckt på slutet. Ja. Det kan ju finnas något, det var någon kille han träffade där. Ja. Ja, det där är också Axel. Nej, men han blir knäckt av att dels den här klubben, alltså, och kassan är tom, jag vet inte, och han har ju också de här gangstarna efter sig som ska betalas både för möbler och för den här transporten, och det finns inte så mycket pengar där också, att han knäckte den där. Jag tror den där killen han träffade på toaletten, jag vet inte, man får väl tolka det också kanske, jag vet inte, jag kan inte svara på det, men det är ju tre misslyckade figurer som glider iväg. Mm. Men någonting. Den här dottern då? Ja, hon verkar vara rätt vettig. Det är väl den enda vettiga där, ja. Okej, baby. Da. Men ja, hon har ju också en... Ja, henne vet man inte heller vad hon... Men hon kommer väl missa sin pappa och undra vad han tog vägen nu igen. Ja. Du får ta några gånger hela tiden, eller? Ja, inte en någon bild. Han har den så hela tiden. Och ibland har han den så på stativ och håll. Så det är det som gör att det blir en viss nerv i... Ja, det var häftigt på den där bilvägen. Ja, perfekt. Jag tänkte fråga, är det inte mentalt den här roll? Har du skakat av det? Ja, nu har jag skakat av med det. Men det var faktiskt, under tiden vi spelade in den så var det väldigt självutlämnande. Och man var, jag var helt färdig efteråt, kan man känna det. Alltså. Så att det var, ta det lugnt i taget. Jag är färdig nu. Ja, men ibland var det så. Ja, nu ska vi, behöver inte filma förrän 8 på kvällen för vi ska ha solnedgång. Sen höll man på till 4 på morgonen. Jag sa att du körde med bilen. Ja, det är ju så magiskt med vissa ibland. För att den gjorde jag själv. Jag har aldrig kört sådär med en bil. Så jag fick ju repetera det med en annan förare. För så där kan, jag har körkort, men sådär kör inte jag. Men jag fick lära mig att köra, att man håller där och sen så du vet så här. Och så körde jag runt där. Och precis när jag gjort den filmen och stannat bilen. Så började jag blåsa. Alla bara stod sig. Ibland händer saker.
Men Axel säger själv så här, de frågar i Tyskland, vi var på Berlin filmfestival. How come you did that? Ja, det sa han, helikopter. Så. Den här figuren och skrattade så. Hysteriskt. Ja, hysteriskt. Vi har lämnat det där bakom sig nu, så har vi två kassar pengar. Kan inte bara åka, wow. Sen vet man inte hur länge han ska ta. Fick du några pengar från det? Ja, det sägs inte i filmen, men det var 150 papp där. Så. Oj, oj. Det finns det så det kanske. Man fick även intrycket av att du hade mer innanför pannbenet än kompisen din. För det känns, ja men du tog ju kontakt med tjejen här och du hade lite dåligt samvete och ja. Du funderade dåligt. Ja, han hade inte stämt så fast. Han var ju, den här kompisen, han ville ju liksom vara i Båstad och komma in i societeten och komma in, stå i kö i golfklubben vet du, och sådär. Vet du. Han hade de där ambitionerna. Jag hade inte det, jag ville bara tjäna lite pengar och dra. Men samtidigt så såg du som du hade en del funderingar så här. Ja, det har man ju alltid när vi dör människor och man ska ha fest och lite dit. Ja. Det gick ju ett antal dagar mellan den här olyckan och fram till ni stack iväg i båten. Ja. Tjejen visste ju om, hon förstod ju vad som hade hänt. Eller hur? Hon försökte ju nästan ta livet av dig. I alla fall få reda på det, ja, vad skulle säga. Hon visste om det, ja, roligt. Ni funderar aldrig på att polisen kanske var underrättad? Jo, alltså hon drog iväg va? Och förmodligen åkte hon väl hem igen. Och där förmodligen, också sådana här outtalda grejer, så tog hon kontakt med den baltiska polisen. Som sedermera kanske kommer dit och undersöker vad tog han vägen. Han är ju nere i någon skog någonstans i Hallandsåsen, så jag vet inte hur lång tid hon tar på sig att hitta sådana här människor. Men förmodligen är det så att hon gjorde det. Så att det är nämligen, det är fortsättningen, det är era funderingar. Vi fick ju inte se hur länge du joggarna. Nej. När du var i den fina ravinen och... Ja. Åk dit, för det är så vackert. Hallandsås är fantastiskt vackert. Nej, men jag joggade henne en halv dag där och sprang omkring. Ja. Och hade väldigt ont att följa efteråt. Men det står i manus att hon klättrar upp på väggen och ser ut som en insekt på väggen. Så står det i manus och det är det blev det så. Ja. Ja, jag trodde ju då, vi ska ju fundera själva här, va? Jag trodde ju då att när du jagar henne upp där så skulle du komma ner och sen skulle hon rasa ner och slå ihjäl sig eller något sånt där. Det såg jag framför mig, nu hände det va? Nej, det är en annan film. Hon tog ju inte det lättaste vägen. Nej. Men det var också, det är en poetisk bild också. Nej, de var ju från, inte Polen, utan de var från Baltikum. Alltså, Estland, Estland tror jag de var från. Och han åkte dit, Axel, till och gjorde audition med en kille och en tjej där. Så att det var, han var flera stycken killar han tittade på och flera tjejer han tittade på. Så valde han de här två som fick komma över och göra de här rollerna. De är dansare och fantastiska artister hemma i sitt hemland. Ja. Jag funderar på en sak när hon pratade om att hon plockar bär i Sundsvall. Ja. Alltså man förstod ju det då, att det var bärplockare i Sundsvall. Ja. Men hur förstår en utländsk publik? Det är en väldigt bra fråga. Ja, men alltså, finns inte det lite överallt? Jag vet inte. Jag vet, kan inte svara på det. Finns bärplockare? Det är ju så många utlänningar som plockar bär, så det är nästan värst grön för att plocka bär i Sverige. Ja, det är väl det. Det kanske är en känd grej. Ja, jag är thailändare och kommer hit och blir lurade också. Jag har en fråga. Du kommer med kassan och funderar jag. Var det meningen i filmen att ni skulle mötas och dra, eller? Ja. Var det bara en slump, eller? Nej, det är vissa saker som är outtalade, men som man förstår. Vi har väl pratat om det ikväll, nu kom igen, jag har en båt där, vi drar. Jag har pengarna, jag har skaffat, tagit alla pengarna. Så att det är väl, det är inte uttalat, men... Much communication.
in a motion with a conversation or a notion. Var det slump? Vad konstigt. Nej, det är ingen slump. Den där lien såg ju lite farligt ut. Hur fick han dit den så det snabbt? Det såg ju otäckt ut. Ja, men jag bild innan när jag står och snackar med han, Donata. Bakom honom så står den lutad. Ja, men det var inte så jag tänkte. Utan nej. Hon fick ju dit den där. Alltså, hur kan man spela in det utan att få skär alls noll? Det är en teknisk grej. Den var slipad. Den är avslipad. Så hon kunde sätta den så med en kraft så att utan att det skar halsen av mig, för att hade man bara kunnat göra en tagning och det gjorde det. Ja, vad säger ni då? Tänker ni rekommendera den här eller ska ni säga nej, gå inte och se den? Den är speciell. Den är, jag har varit med i väldigt många filmer, men det här tycker jag är den mest speciella filmen jag har varit med om. Det är, som jag sa inledningsvis, så är det faktiskt, man ser att det är en konstnär som har gjort det. Ser man det? Ja, när man... Har ni fått pris för det? Ja. Det var i Torontos filmfestival där det visade sig. Det fick den som debutant, han fick debutant, nästa debutant, debutfilm. Så vi har en öppningsfilm på Göteborgs filmfestival och sen var vi till Berlin. Och nu ska jag till, två veckor ska jag till Trondheim. Där ska premiärvisas också, invigningsvisas. Så jag åker in på festivalen. Kommer igång igen nu? Ja, själva filmandet. De här killarna som höll i kamerorna. Det var bara en. Ja. Alltså, var det Måns bara en? Ja. Har han sysslat med dokumentärfilmer tidigare? Ja. Det var ju den tekniken. Han är landshövding. Jaha. Med Anders Björk, ja. Det var han som regisserade och filmade det. Som skulle du säga att användningen av den här filmtekniken, var det fotografens eller var det regissörens styrning bakom det? Fotografens önska här. Okay. Och den här kameran är mycket speciell för att det fanns inte i Sverige, det fanns i två stycken i Belgien. Och den ena hade Lars von Trier tagit hand om. Så det fanns bara den, som den hyrdes in för detta enda målet, att man kunde ha den så och använda den så här smidigt som möjligt. Jag kommer med en varning på sådana kameror. Vad sa du? Jag kommer med en varning på sådana. Ni som har känsligt, publiken som har känsligt balansinne. Ja. I beroksjukan. Ja, inte av det, jo, det är flera som har sagt det. Inte den här filmen faktiskt, men nu satt jag långt bort. Men jag såg Melancholia här för några dagar sedan. Ja. Sittande längre fram och jag kunde bara, sista halvan av filmen kunde jag bara titta i en sekund och blunda fem sekunder. Ja. Det var för obehagligt. Ja. Den var det väldigt... Ja, det är lite tanke där så. Att det ska vara kanske en dokumentärkänsla i det hela. Ja. Vad säger ni? Vi sa att jag bland annat sa att det var en obehaglig film, men den var också väldigt bra framsett. Så ni måste satsa en del på guldbaggar och sådär. Ja, jag vet inte. Ja. Jag tror det. Du tror det? Ja, i så fall får vi se vad det blir med det. Det är ingenting jag går och tänker på. Det är en stund hit. Ja, det är det. Men de har skrivit det i tidningarna. Ja. Ja. Delvis växte fram under resans gång, så att säga. Ja. Hur skulle du fördela liksom ansvaret för vad slutprodukten på regissören kontra er skådespelare? Hur stor del av resultatet åstadkom ni skådespelare? Vi är ju ytterst delaktiga i själva gestaltningarna. Det är så att Axel, då,
som klipper filmen, den har klippts då nere i både i Sverige och i, nere i Köpenhamn. Han sitter där med dem och det är han som formar själva slutet, vilka bilder som ska tas med, vilka sektioner, vilka, så här, vad ska man klippa, vad ska man gå in, vad ska man gå ut. Så att det är väl han som är ansvarig för själva den stor helheten, va? Men vi är ansvariga bara för det vi gör. Scenen. Ja. Även om det är regissören som har ansvarat för helheten, så skulle jag vilja höra, du som rör dig i de här trakterna, känner du igen dig i skildringen av den här miljön och de här människorna? Är det verkligen så det ser ut? Ja. Du menar under Båstadveckan i Båstad? Ja, eller Tennisveckan i Båstad? Jag rekommenderar alla att inte åka dit. För att det finns ingenstans att bo, det finns ingenstans att vara. Alla restauranger är fulla, alla människor är fulla. Utom tennisspelarna. Men, i övrigt så känner jag till den här trakten väldigt väl och den är, och jag menar, det där finns ju även i Marstrand, det finns i Visby, det finns i Stockholms skärgård, det är så här, det där, de här bratsarna som ska alltid sprätta omkring och gapa och skrika och lägga till med fläcka båtar, de finns ju över, de finns alla såna här sommarställen där de finns. Så att det, Båstad är bara ett liksom representant för hela de här områdena. Men i övrigt så är det en oerhört vacker miljö som jag verkligen önskar att ni kunde komma dit och titta på Hovshallar, Hallands Väderö och alla dess. Det är ju en väldigt vacker trakt och hoppas vi slipper möta de här figurerna. Du glömde en sak. Du var glädje med Ängelholmsklassen, va? Ja, Ängelholmsklassen, ja, jag vet inte. Den konkurrerar med Åhusklassen. GB och sånt äter jag aldrig. Jag har förbjudit mina barn att äta GB. De har alltid tittat på mig, men de har förstått det nu när de har vuxit upp. Att, ja, du har rätt. GB är falsk vanilj. Nordvästra Skåne, ja? Hallå? Du sa att det var mycket fler scener än de som personer. Ja. Nej, jag kan inte säga att jag saknar, men det var ju, du vet, jag slog ju ihjäl en kille till där. En av de där gangstarna. Ja, jag gör ju det. Och han rusade efter mig och slog ihjäl honom, men det tog de bort. För att då blir jag en slags, också en slags gangster och mördare. Det ville de inte ha mer, utan det var, så att det är flera sådana här scener som inte är, ja, som, de tog bort för det. Ja, det är ju så bara. Ja. Säger det en och en halv timme filmen. Hur mycket material är inspelat? Ja, säkert det dubbla. Det är inte mer än 3 timmar i alla fall som man har att titta. Ja, jag vet inte allt. Minst det dubbla, man säger så då. Jag har inte sett andra, men jag vet att det var väldigt många scener som inte är med här. Som man blev förundrad över. Men samtidigt så är man ju, så är det han som gör filmen och resultatet har ju visat slagit väl ut. Nästa film du gör, lovar du oss att komma hit och på samma sätt? Jag förmodar det blir ingen fortsättning på den här. Nej, jag vet inte. Men nästa film, ja, då kommer du hit. Ja, välkommen. Ja, det kanske du har sagt. Varför skillnad med att få en kille som är konstnär som är regissör och en... Jag var ju med då i bröllopsfotografen som Ulf Malmros gjorde och skrev. Där fick man ett manus med alla replikerna och där såg man alltihopa hur det skulle vara. Och han ändrade inte på någonting i stort sett. Va? Så att det där är ju en viss skillnad. Va? Utan då måste man gå hem och plugga. Så man ska komma på morgonen och veta vad man ska säga. Så att det är skillnaden. Och istället för att skapa vi på förmiddagen eller så där, dagen innan kan vi sitta kvällen och spåna ihop så här. Så att det är en viss skillnad. Vilket föredrag du? Ja, det finns ju vissa skådespelare som absolut inte kan improvisera fram det här. Utan de vill ha, jag vill ha mina repliker! Men jag är sådär att jag tycker det är kul. Jag tycker det blir mer levande då. Då får man formulera sig själv utifrån sina egna. Så att det tycker jag är helt okej. Ja. Innebär det att ni filmar det kronologiskt då? Nej, jag gjorde inte. Det gäller att komma ihåg vad man har sagt i tidigare dagar. Precis. Det gäller väldigt mycket det.
där får man hjälp av, det finns ju killar och tjejer som har skripta och så här. Kommer ihåg när du kommer därifrån och det och så det, vilka kläder man ska ha på sig, allt det finns andra som sköter det. Ja, ja. Ja, du gjorde en miss. Plåster på vänster sida hela tiden. Ja. Och då lät ju när du byter och sätter du på höger sida. Du har missuppfattat det hela igen! Det är en spegel och då blir det tvärtom! Titta dig själv i spegeln någon gång! Det var väldigt noga med det. Men det har flera. Det är en läkare som jag känner. Han smsar, åh vad gud, det var bra. Men det där plåstret var läkare också. Du, plåstret var lite fel där. Det fick jag ju ringa till honom och säga, du, hallå. Läkare i Helsingborg. Plåster, det är, titta i spegeln. Har man plåstret där så har man i spegeln, har man det där. Det är så förstår jag. Snackar jag skånska bara för att jag blir upp. Nej. Hur länge filmade ni då? Ja, det var 6 veckor var det. Och sen så var det när vi var klara så var det vissa kompletteringar som gjordes så att det blev lite drygt 6 veckor. Varenda dag. Mm. Nej, var en någon ledig dag, det kommer ihåg, det bara låg jag. Fråga en sak till. Är det klart för fem? En scen som jag fastnade väldigt bra, det var inte du, men det var Claes som sitter i båten va? Och helt avklädd som är som på en stensmössa. Ja. Det är väldigt symptomatiskt för hur han verkligen var då, totalt avklädd. Ja. Och försöker ha lite snobb. Titta. Snobb. Ja. Tecken kvar. Var det regissörens idé eller var det möjligen? Det var en av dem där som kom på att det skulle vara så, ja. För att egentligen var det ju så, hela slutscenen är ju, den var på ett helt annorlunda sätt. Vi skulle ju åka ut, bara försvinna ut i horisonten, men då hade de kollat det med båten dagen innan och vi skulle göra det. Men... Precis när filmen slutar, nu, så var det egentligen skulle fortsätta. Men då hade vattnet sjunkit så den fastnade i sanden. Och då klev Peter av båten och knuffade. Och sen så, ja, det blev så konstigt där. Så att, ja, det blev så att han blev avklädd och så försöker ändå hålla färgen. Det är en bra tolkning. Det var en jättebra film. Alltså, du måste ju känna att du har gjort ett livsrum. Med all publicitet och... Ja, i alla fall. Hur känns det? Smickrande att höra det också, men det har varit så väldigt bra recension. Lite överallt här, så att man är väldigt smickrad. Vi alla som har jobbat med filmen faktiskt. Det är kul att göra en film. Du väger väl upp den här skandalen med Jean Banan? Ja, jag fattar inte ens han sagt. Ja. Ja, vilken film under inspelning? Nej, så var det bara liksom, oh Jesus, nu ska vi filma det här och så och så. Och, men sen när vi väl hade kommit halvvägs in i det, då började man förstå det. Märklig film, det är vi håller på att göra. Men att det skulle bli så här visste man inte faktiskt. I och med att vi spelade in så oerhört mycket och som klipptes ner så här, så då man, det enda man kände att det var något speciellt på gång, men inte så här kanske. Har man ingen. Nej. Därför blev jag väldigt glad över resultatet. Du var medskapning i all den här filmen. Ja, den kom igen. Ligger bak och blev som var skrivna en färdig film. Ja, jag har skrivit åt den också. Ja. Inte fel. Ja, vad säger ni? Ska jag åka tåg sen?
Ja, jag ska hem med Nanna Kudde. Jag hade premiär i fredags på en revy i Stockholm och spelade i lördags. Och igår var det en tillställning så att man är lite sådär bara. Imorgon är jag ledig. Ja, då. Det är en magen.